Den här mannen vet inte vad som väntar honom. Inom kort kommer hans liv att rullas upp. Artister och vänner bara väntar på att få fira! Det heter rörmakare. Han är ju aldrig hemma. En puss! En puss! Jag jobbar i princip varje helg, fredag, lördag, kommer hem söndag. Herregud. Jag har en akustisk gitarr. Och då drar han till svinnet i häcket. Ryska dansar sig på tång. Hurra, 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 hurra! Lasse Berghagen, 30 år som artist. Showtime lördag klockan 20 i kanal 1. Jag tycker om att vara lång, pling plong. Ja, klockan 20 på lördag så firar vi Lasse Berghagens 30-årsjubileum som artist.